Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på En perfekt jul. En Barbie-julfilm. Alltså vi har fått den här skickad till oss så jävla många gånger. Vi har hur många exemplar som helst av denna. Mm. Så det är väl dags. God jul på er. Ja, så här vi får göra jul. Ja, den är bara 10 sekunder lång. Fan vad gött. Jag kan göra allt som hon kan göra. För att bli en riktig prinsessa. En viktig del av monarkin är att kunna bära mycket böcker på huvudet. Liksom. Det är faktiskt mycket. Det ingår i ens plikter. Liksom. Man har en sån parad i Stockholm där kungen går runt med 30 så här atlasar på huvudet. Liksom. Jo ja. Det är många som går på den, men det finns. Om du kan gräva djupt och hitta prinsessan inom dig. Alltså, har du en prinsessa inom dig? Nej, jag tror inte det. Alltså. Jag tror alla har det. Känner inget när jag ser detta. Alltså. Jag gör inte det. Nej, jag är inte mer än så här att man vill dö lite grann på insidan. En ära att få vara er. Vara er. Cliffhanger. Keväällä 2012 Merlia, Delfini Zuma. Ja, nu är det på finska, va? Och det laggar piss mycket. Detta är cancer. Snälla. Jag har en idé. Vi gör så här, ett helt land med hamstrar. Mm. Lite så småfarna, fast med hamstrar. Ja. Sen kommer en skunk. Ja, han luktar ju äckligt, han är ond. Men sen så kommer det fram att han hatar ju sig själv för att han stinker hela tiden, va? Just han är egentligen det. Inte ond. Det, jag tror du har listat ut hela stormen. Ja, alltså. Det känns så. God jul! Oh. Det är jag, Barbie! Wow! Shit, de har mer skoj också. Alltså, jag kan aldrig stå emot mer skoj. Jag föredrar ju mig skoj. Nej, det står ju verkligen mig skoj. Yep. Ja, men jag vill se mig skoj. Vad har de för mig skoj här? Alltså? Bortklippta tabbar. Oj. Ja, det här får vi se sen. Stacy, förlåt Skipper. Stacy och Skipper. De har en helt rosa julgran här. Gud. Ja, inte det drömmen, Basse? Eller vad man nu menar? Till och med satt sådana julgranskrylor på ormbunken i bakgrunden. Ja, riktigt snyggt där alltså. Jo, ja. Ja, nu sänker jag. Visst är det en musikal? Jag matar djur och alla tycker att jag är rätt snygg. Okej. Här kommer jag är på gång. Får vi se upp så vi inte kallar honom för den kassaprinsessan, va? Den kassaprinsessan välter en korg med löv. Det var inte meningen. Just det. Aj, så träffar vi hon som hade gjort rösten till den sen. Matilda Smedius. Det här är dock inte den vidrigaste animationen man sett i en Barbie-film. Nej. För det är ju den Barbie-dagbok. Den är allra värst av alla. Det här är nog några snäpp. Eller något snäpp över. Det brukar vara. Dock riktigt tråkig koreografi och så här vinklar och sånt här. Men man vet att vid det här laget så återanvänder de ju gamla animationer från tidigare filmer och sånt. Ja, de garanterat. De har ju en sån, ett program de har skapat där det bara make Barbie movie och sen så trycker de på det. Ungefär. Jag gillar dock att man faktiskt får se det så här riktiga ljudvågor och sånt. Yeah. Till skillnad från i Barbie dagbok där det var liksom ett så här ett pussel. Ja, just det. Man visar redigeringsprogrammet. Det här är lite mer som det faktiskt ser ut när man gör musik eller klipper och så här. Precis, att det ska de ändå ha alltså. Det är också det att de som har gjort filmen måste ju också ha jobbat i något typ av redigeringsprogram och sånt, så de vet väl hur ett sånt ser ut. Man tycker det. Man tycker det. Filmen har ju klippts så att man borde veta hur ett redigeringsprogram ser ut, men nej, tydligen inte. Jaha, oj, vad kreativt att hon har en så här liten dröm om att bli en stor känd artist. Ja, det har man aldrig sett i en Barbie-film innan. Man hade faktiskt förträngt lite grann hur illa det här brukar vara. Ja. Det är också typ att många av de Barbie-filmerna vi sett nu precis har inte varit musikaler. Så vi har lite liksom varit beskonade från det här. Du kommer sjunga med i slutet av den här filmen, jag lovar. Alltså. Det är det som är mitt ark i den här första intrycket. Va? Han kände inte för att sjunga, han tyckte inte om det. Tyckte inte att det gav honom någon glädje. Sen upptäckte han att det gör det ju visst. Klippt in och sitter och skriksjunger till, till Barbie-låten. Jag ska bli den bästa julen! Ja, yeah, så okej, ja. Nu när man såg programmet in action, I don't know, alltså. Ja. Vi har ett stort oväder framför oss i flygriktningen, vilket tvingar oss att gå ner för landning i Rochester, i Minnesota. Men då blir det ingen perfekt jul, ju. Nej, men jag tror att om de bara tror på sig själva och älskar jultomten, just då blir det en perfekt jul ändå. Det lär det som är budskapet. Älskar jultomten. Men när vi är vilse? Det är som att börja på en skräckfilm, liksom. Det har de ändå inte gjort än alltså. Alltså en skräckfilm med Barbie.
Det är inte vad jag vet i alla fall. Barbie och The Ripper. Men det känns ändå som att det är, de har tagit så många andra steg redan. Liksom. Det är dags för det steget också. Alltså, och de här fyra är syskon. Var är deras föräldrar? Men det är alla fyra syskon. Följ med, Barbie och hennes systrar. Så de är syskon. Så de bor syskon själva i något hus då? Ja. Eller ska de hem till sina föräldrar nu? Kanske, var men varför? Varit? Varför skulle de här småbarnen liksom inte vara med sina föräldrar helt själva? Liksom så? Ja, då tänker man kanske att det kanske var någon semester de hade varit på och skulle hem till sina föräldrar. Men det var inte så att det var framat snarare som att det här var semestern. Välkomna till Hotell Tannenbaum. Jag heter Christy och jag står gärna till er tjänst. Och jag har ett jättelitet huvud. Hon verkar vara riktigt tokig. Jag tror vi kommer ha mycket kul med den här karaktären. Ni kom precis i tid. Precis i tid till vad? Jag död. Ja, men det är det man vill, att det ska vara någon sån twist alltså. Ja, det är himmelriket, de är döda nu. Precis, okay. Ja. De frös ihjäl egentligen. Vad tråkigt. Slut. Ja, ja. Är du Christy Julien då? Ja. Här är jag. Så sänker vi igen. God. Du vet att dina grannar kommer att tro att bara, ja, Sebastian lyssnar på sån musik, ja. Okej. Okay. Han tänker mig bara, fira han ut så här sent. Vad fan. Den är filmen såg jag ju 24 december. Ja. Det här är riktigt så här Melodifestivalen reject liksom. Ja, ja, ja. Alltså det, dock, vissa år hade det här inte varit en reject tror jag. Nej. Alltså det är jättemånga år där det är typ så här, där är en låt som är bra, alla andra är piss. Så det är typ så bara, man undrar vilken som kommer vinna. Ja. Åh nej. Det är så jävla fult. Wow, wow. Alltså det är... Det måste vara ganska varmt där inne. Det var en sån gigantisk brasa i bakgrunden liksom. Ja, det är som en sån masugn liksom. Ja. Det är som att de haft en... Det skulle varit en liten brasa egentligen, men de bara förstod upp modellen. Ja, ja. Det är ju, alltså typ så här hela huset har de gjort det med. Så taget och bara... Bara att alla stod och applåderade granen för att den var där. Precis. Bra jobbat med att stå upp. Måste Millie hälsa? Så de ska till sin moster... Ja. Så deras föräldrar bara... De talar inte om. De är döda. Väderrapporter stämmer aldrig. Puh, jävla konspirationsteoretiker alltså. Väderrapporterna, de stämmer inte. Och det är med vilje. Ja. De försöker vilseleda oss. De vill inte att vi ska ha en perfekt ljud alltså. De här jävla... Meteorologerna. Ja, snarare järnkontrologerna. Just det. Min längtan efter en frihet brann. Sådana här sångnummer finns ju i många så här typ Disney-filmer och sånt. Jo, ja. De har stött på något stort, någon stor motgång liksom. Allting verkar hopplöst. Här bara, ja det snöade lite. Fan. Helvete. Ska vi göra nu? Jag sa till dem att det här skulle bli den bästa julen. Det är ofta en grej och kanske inte, en bra idé att inte göra det. Mm. Lova för mycket kanske. Men nu är vi ju här på ditt jävla pisshotell. Ute på landet. Jag fucking hatar landet. Det finns inga affärer någonstans. Det kommer bli en pissig jul. Tack för att du låter oss bo gratis förresten. Är de har underbetalat någonting? Nej. Jag önskar att mina systrar och jag ska få den perfekta julen. Så får de det, men inte så som de tänkt sig det. Antagligen. Vi kan ta ett annat flyg, men de vet inte när. De missar jag när de matar sjölejonen. Vi missar allting. Den sämsta julen. Ja. En ren. En ren. En ren. Sjung om den, vet jag. En ren, en ren. Tomtens renar till er tjänst. Ja, det är hundar med ren öron. Vilken hund kommer börja prata, tror du? Ja, det kommer väl vara majoriteten av dem. Alltså, man vill bara säga till... De två där. Ta på er en tjockare jacka. Ni kan inte vara ute sådär. Oh, vänta, jag glömde säga att de är så här tränade för att attackera och mörda. Så att det ser ut på dem. De är hemlösa hundar. Varje år väljer vi ut ett antal hundar som får vara tomtens renar och som får ingå i vår hundjul. Och hittills har alla hundarna blivit adopterade varje år. Vilken tur att alla är adopterade. Så du inte behöver berätta att ja, det brukar inte vara så vanligt egentligen. Så att många bara... skott på dem. Om ni hör ett skott i natten, det är inte en av hundarna som... Nej, nej, alla är adopterade. Ja, ja, ja. Tomten adopterar många. Precis. Sen ser man inte dem igen. Nej. Hopp. Hoppa. Det här var då för att de inte orkar skriva repliker till båda. Bara, och hon kan ju härma henne. Ja. Säger allt som hon säger. Och du, hundarna borta. De var ju alldeles nyss. Okay. De blir adopterade väldigt snabbt. Ja. Kom in med adoptionsgeväret och bara... Och det är en hund som ser helt fuckad ut. Ja, den kommer att prata. Alltså. Rudy. Den har börjat få rabies den här. Precis. Den har inte börjat prata än. Ja, det är ändå, ska de ha. Mm. Mm.
Han bara skriker hund. Hund! Och sen gick Chelsea genom isen och syntes aldrig till igen. Ja, ni har fått stup. Ja, rest in peace. Grisar, skrek hon. Precis. Fuck you, grisar! Det var ingen guppa alltså. De bara flög upp i luften. De tryckte på hoppknappen där. Just det. Det var ju ren tur att de hittade dem här. Ej. Det är nog här de bor. Men det finns inga hus här. Där är, ni står vid ett hus. Ja. Oh, det är tomtens lager i Minnesota. Och ni lämnar dörren öppen också. Så att det liksom blåser in snö och ni sabbar allas utklappar. Det kommer nog inte vara en grej. Nej, det tror jag inte. Absolut inte. Det borde vara det. Men. Vi har gått jättelänge. Åh, nu är vi i New York. Oj. De har ju varit i så Central Park hela tiden. Det är så jävla stort egentligen. Ja, det vet man inte riktigt hur man kommer dit. Det där är lite lätt psykopatbeteende. Alla bara ligger i en ring och skrattar. Hörni, hör ni också någonting? Kan det vara ett sångnummer jag hör där borta? Åh, det kan det vara. Ja, en bensinmack. Det laggar också som fan. Och är det YouTube som har en spelning? De videoblogg, va? Jag kollar på den jämt. Du kallar dig PJ Sherwood. Wow! Va? Det har ju inte etablerats alls innan. Ja, hon filmar ju så lite grann faktiskt. Just det, det borde vi fattat då ju. Det kan också vara att det här är en uppföljare till något som vi inte sett. Kan vara så. För de bodde ju vid något hus och de hade sjöstjärnor och grejer. Och det finns alla filmer där de har något sjöjungfrur och skit. Det är nog så. Jag kan sjunga. Julen nu kommer, vi fyller den med skratt. Häng upp en strumpa och vänta på en natt. Det var coolt. Det var coolt. Mm. Kul att hålla på. Men Zoe hade en konsert med riktig publik. Jag och fyra killar som rockar loss i ett gammalt garage är en helt annan sak. Okej. Okay. Ja. Ja. <Yeah. laughs> Skulle skriva om den repliken. Kanske lite grann. Det låter som en väldigt konstig mening. Där. Och så kan ni bygga en scen för konserten här borta. Vi kan ställa ut stolar med filtar på och bord med något att dricka. Vad ni vill. Ja, det är tänder, va? Ja, det är ju alla de döda hundarnas tänder. Ja, det är så här alla stora band liksom har sina scendekorationer. Liksom bara popcorn och så här maltesers på en tråd. Kör YouTube på alla sina spelningar. Sponsrade av Maltesers. Ja. Men alltså, de har liksom bara blivit inkastade i den här. De ska göra några jävla konsert nu plötsligt. Ja, det hinner hela hotellets arbetskraft i detta liksom. Ärligt talat, bara sluta! Ska se, det här är deras motsvarigheten till en timme in den här, va, kanske? Ja, den är lite kortare. Så nu är det ju 47 minuter in. Just det. Mm. Du fixar jämt såna här grejer alldeles själv. Och det blir alltid bra. Du har ju haft 107 filmer. Du har alltid lyckats i varenda en. Jag har inte haft en enda film för mig själv liksom. Hur ska jag veta hur man gör? Jag har inte gjort något av det där alldeles själv. Det är de som animerar mig som gör det. Jag har inte gjort någonting. Ja. Alltså varje gång som jag har lyckats har det varit en sån här jättetunn konflikt ändå. Så precis. Det var jättelätt att lyckas ju. Ja, och det är samma sak nu. Ja. Du behöver inte jämföra dig med mig eller någon annan. Undrar vad budskapet är i den här. De här syskonen som härmar, eller hon härmade sitt syskon och sånt, och så hon ser upp till sin... Jag undrar vad budskapet är. Oh, var dig själv! Alltså, det är alltid det jävla budskapet. Ja. Oh my god. Nej, det är hundarna, de sabbar allt. Nej. Oh nej, nu måste vi ju göra så. Med dem. Oh, så nej. Jobbigt, det går inte alls att fixa liksom. Alltså jag får ändå säga att för att vara en musikal så är det ganska fattigt med sångnummer. Ja, yeah, det är väldigt, det har varit tre stycken. Ja, sånt. Inte för att jag saknar dem, men alltså men... de som faktiskt gillar de här filmerna kanske saknar dem. Ja, då blir det adoption. Allt är förstört. Allt som jag har jobbat så hårt för genom att säga till de här anställda som inte ens är mina anställda och göra det. Ja. Oh, nej. Men vad gör nu då? Och nu börjar det snöa. Åh, nej. Oh my god. Nu måste de gå tillsammans igen. De som var ovänner. Och så måste de fixa detta. Och sen blir de vänner och så har de konserten ändå. Slädspåren tar slut. Ja, det är uppstrålade av aliens. Det är min teori. Chelsea. Ja, jag var tvungen att avliva hunden. Ja. Vi har letat efter dig. Hejsan. Hejsan. Det var liksom den reaktionen på. Vakna upp på en koma. Hejsan. Varför stack du? Stacy sa att jag var i vägen för alla. Och du var arg på mig. Så jag tänkte att det var bättre att jag inte var där. Det är bäst att gå ut i snön och låta kylan ta mig. Ja,
Det är sant, Chelsea. Ja. Du gjorde rätt. Varför gick du in här? Här är ju varmt. Här överlever du ju. Du gick fel. Jag gillar dig. Ja, men nu blir de vänner igen ju. De här fanns inte här alldeles nyss. Tomten! Slämt. Kom och titta! Tomten har fixat. Alla julklappar är borta. Tomten hämtar dem! Han var tvungen! Han var tvungen! Det är 45 minuter kvar nu. Fixar du det? Nej. Det är också slut där. Nej, jag fixar inte det. Vilken publik kommer det vara? Ja, ja, precis. Ja, det är fullsatt. Var kommer de från? Ja! Det är de anställda på. Ja, men det måste ju vara. Tränat ut dem på en eftermiddag liksom. Ja. Det är så här väldigt specifikt dansnummer. Alltså hade filmen varit en och en halv timme hade jag kunnat köpa det. Precis. Ja, det är någon sån massjälvmord de ska göra när de dricker från de här. Det är bara önsketänkande kanske från min sida. I den sista Barbie-filmen, Felix. Då äntligen. Då jävlar. Den pedalen måste nå långt alltså. Ja, den når det, tror man där. Helt snett. Liksom. Ja. Men om man har så här dubbelpedal va? Då har han ju en där borta en så att det kanske är den. Så kommer spela sån liksom metal-trumma och sånt. De kommer börja köra lite screamo snart alltså. Perfekt! Jag vill ha en god jul. Det här är liksom finalen på hela filmen. Ja, det blir inte bättre än så här alltså. Va? Vad är det vi kollar på nu? Är det Analytics? YouTube Analytics. Oh my god, vi knäckte internet. Wow. Någon tjej sjunger i en jävla lada. Det här måste ni kolla på. Vänta, spelar han precis den här basen genom att typ spela som en gitarr? Nej. Ja, men om man tror på sig själv, Felix, då kan man få det låta hur som helst. Det är sant. Vänta, hon är lite ur takt. Jo, det var hon. Han i publiken. Ska inte det vara typ så här julafton? Typ så här random personer bara, vi ska gå till den här ladan och lyssna på några tjejer som vi alla har talat om. Ja. Spelar med det lokala garagebandet liksom. Wow. Ännu en julgran i den stora mängden med julgranar vi har sett i den här filmen. Tis the season to be jolly. Ja, varför är det inte på svenska längre? Don't we now our gay apparel fa la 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 la. De har inte pallat göra detta, tror jag. Eller så spelar de in en version och så skickar de det till David, typ så här, Mattel eller vad fan det är, Hasbro. Och de bara, den här håller inte måttet. Nej. Ja, det var grymt. Jag känner bara. Precis. God jul på er. God jul, ja. Tittar de in i kameran med helt döda blickar och så. God jul! You're next! Ja. Ja, det var den alltså. Men ja, vi har ju faktiskt lite mejskoj kvar faktiskt. Så att det måste vi kolla på. Fejkade feltagningar här, ja. Mm-hmm. De bästa sorten. Att man kollar på detta. Ja, precis. Och att någon också typ så här bara, det här ska vara med på DVD:n. Typ så här, måste med. Över alltså. Min döda kropp att det inte är med alltså. Du, det är en kortfilm att skicka med också. Du. Det är som Pixar, så här kortfilmer innan. Det är det verkligen det? Vad säger du det? De är ju den copy-pastade Redwood-skogen här alltså. Japp, vi är verkligen utomhus. Ja. På observation. Ja. Bör du gå ur bilen för att se det? Ja, vi är ju utomhus. Ja, det är vi verkligen. De har ju inga föräldrar. Alltså, det är liksom systrarna. De är lite, döda eller någonting. Det verkar som att hon är liksom mamma till dem. Ja. Så man vill ju veta den hemska backstoryn här alltså. Doktorn verkar ha mycket pengar med tanke på att de har en sån här high-tech bil som de har. De är mycket skaffa. Pengar. Ja, det är det där. Ja. De har mördat sina egna föräldrar. Precis. Oj. Ja, det är skunkar. Det är hennes Pokédex som kollar där alltså. Precis. Oh my god. Det fan, Pokébollarna fångar dem. Ja, nu måste jag avliva den alltså. Ja, kommer aldrig få bort den stanken. Vi har ingen lägereld, så vi får samlas runt mikron istället. Det är också en mening som inte borde yttras. Jag känner igen den här eldanimationen. Jag tror det är exakt samma som de hade på hotellet innan. Just det, för så hade de förstått den bara. De får ändå in lika mycket substans i de här 5 minuterna som under en hel lång film. Visst är det. Kan inte alla bara vara 5 minuter långa? Det var superkul! Så ni cyklade 100 meter och blev nerpissade av några skunkar. Det var superkul, vi gör det igen! Ja, the end. Ja, jag tror det får räcka där alltså. Ja, det där var alltså Barbie Perfekt Jul. Det var länge sedan man ville bara skjuta skallen av sig under tiden man såg en film. Alltså. Mm. Det var lite refreshing. Ja, det blev ju en fantastisk jul
i alla fall. Ja. Och en fantastisk julrecension hoppas vi också. Precis. Så att, har ni inte redan sett den så spana in den. Så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då! God jul på er!